Hjälp, välkomna till Björkholm. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Ja, hur är läget? Ja, men det är bra. Det är kul att vara här en gång och få ispass och komma in här lite mer. Det är lite skönare tid för mig. Men det kommer in med mer och mer. Ja. Har du kommit in någonting i gruppen där? Känner grabbarna lite grann? Ja, det är jättebra grabbarna. Det är hur bra som helst. Jag tar hand om mig så. Jag har ju några som tidigare, Ove Kainen och Edwin lite. Så jag känner till några. Ja, det är bra att ta hand om det. Ja, det är kul. Det är kul. Okej, frågan är, hur ser ni en boendesituation? Bor du på hotell eller har du några med boende redan? Det är på gång. Jag bor på hotell nu. Jag bor i natt också. Sen förhoppningsvis har vi dallen upp till morgonen där. Så skönt att kunna få något som jag kan ha lite mat och sådär. Det funkar bra alls länge. Vi tog ett snack lite grann med Kronke, som du kände sedan tidigare. Ja. Han beskrev dig så här: stor målvaktstalang som kombinerar ett samlat täckande spel med aktiva händer och fötter. Noggrann och seriös i allting. Stämmer det med det? Ja, det känns bra. En bra beskrivning tycker jag. Mm. Han är noggrann och seriös i allting. Kan du beskriva vad han menar med det? Ja, men det är väl allting som både på och utanför isen. Att göra allt så noggrant det kan. Det är bra för att bli bättre. Och utanför isen kan jag kroppen äta rätt och köra på med fysen också. Så jag tror det är allt så bra jag kan. Mm. Har du först och så länge bara här fram till juluppehållet, sen ska du få en utvärdering tillsammans med Färjestad och så. Så kommer jag tänka att du ska innefatta en del matcher också. Har du hört någonting hur ni ska lösa det här? Nej, jag har inte fått så mycket. Jag vet inte vad jag har gjort det. De här fem matcherna. Så får vi se. Ja, jag är uppe för alltid. Det är ganska bra att dela på det. Men det är en fortgång här. Det är jättepositivt det också. Mm. Vanlig syssla för juniorer som du fortfarande är i. Till exempel nu efter träningar på att plocka puckar och sånt där. En målvakt och sånt också. Eller sitter inte så? Nej, det gör vi det ibland. Det brukar ju länge med kvar. Det brukar ju stanna kvar och skjuta mycket. Så, men det brukar hjälpa till att göra. Ja, Ekestålbröderna, de brukar kunna stanna länge och hålla på med klockan. Ja, de har så en halvtimme i bilen också. De brukar smita av faktiskt. Ja, nu väntar Almtuna. Vet du någonting om dem som lag? Nej, inte så jättemycket. Jag vet väl några spelare. Jag har spelat för att jag dansar och vet. Jag känner till Johan, inte småvakten. Så annars vet jag inte så jättemycket om. Du har inte hunnit börja tråka dem inför matchen? Nej, det har jag inte hunnit gjort. Jag kollade faktiskt lite straffar igår. De har jävligt mycket straffar igår. Så jag vet inte vilka de mötte. AIK tror jag. Leksand? Ja, Leksand kanske var fan. Det stämmer. Jag kollade faktiskt straffar på det. Men lärde du någonting av det? Jag hörde av det. Jag såg det inte själv, men det var tydligen riktigt ut av straffar. Ja, det är bra målvakt. Nej, men jag fick den avgörande straffar faktiskt. Har ni som sagt ingen hint om att står i morgon? Nej, ingen hint. Har du några speciella ritualer inför den här? Något speciellt du ska äta, något speciellt du vill göra eller? Ja, det finns rätt mycket. Jag hemma. Berätta. Hemma äter jag alltid pasta först och då till en match till exempel. Jag har alltid en timme innan samling på hallen. Och ja, uppvärmning och likadant hela tiden. Det är mycket bra. Vad ska jag få tag på köpt förstås nu då? Har du kollat med lag om det är någon som har lagat det hemma? Jag får göra det själv. Jag får väl inte gå ut och gå hem och köpa. Du har några tips på hur matchen slutar den? Nej, jag tror vi vinner. Jag tror vi blir 4-1. Det låter jättebra. Ja. Återigen, välkommen till Björklövna Union och lycka till. Ja, tack så jättemycket.